väldigt spännande att hitta möjligheten att fördubbla omsättningen på den redan största kombiterminalen i Sverige. Den stora utmaningen för mig som projektledare har varit att bygga om terminalen under pågående verksamhet. Kan kranarna lasta 12 tåg med cirka 33 vagnar var. Det blir ungefär 4 300 tåg per år. Vilket innebär 140 000 färre lastbilar på våra vägar och 99% mindre utsläpp av koldioxid.